alltså. Nu spelar vi lite FIFA 17 blir det va? De här släpps ju varje år och det här är lite av en personlig favorit på redaktionen. Vi brukar avsluta dagen med att spela FIFA 16 mot varandra, så det här är jag riktigt pepp på. Det är svårt så här på bara någon minut att avgöra exakt vad som är nytt i FIFA 17, men det känns lite snyggare, lite fler animationer som de har lagt till. Jag vet inte hur mycket ni ser på skärmen här, men det känns som lite FIFA på senare år har gått lite mot Konamis PES-serie, att det är lite följsamt och snabbare att spela än det var förr. Och jag tycker att det är att de har lyckats väldigt bra med det även i FIFA 17. Det känns verkligen som att spelarna inte är lika sega som de har varit förut, utan man har bättre kontroll över allting. Nu fick han frispark mot mig här i straffområdet. Spelar Bayern München mot Borussia Dortmund. Ska vi se nu. Så där lyckades jag mål också.